fångade Patrik Werner när han kom in en snabbis på sin semester till kansliet. Semester mitt under säsong, Patrik. Hur kommer det sig? Ja, det är väl att uppehållet är den här veckan. Vi kommer rulla hela året med tanke på att vi är med, så har vi ingen mer ledigt. Utan det är de här 6 dagarna vi har och vi börjar träna på söndag igen. Mm. Hur kommer det sig att Superettan spelar hela tiden medan Allsvenskan tar uppehåll? Det är för att det inte är några spelare i Superettan som är med i VM, tror jag. Utan de vill väl ha det, det svenska spel som styr mycket också. Så det måste vara matcher på stryktips och lången och sådana grejer. Så vi får rulla på, men det gör ingenting. Det är bara skönt att spela. Mm. Skiljer sig den här säsongen åt mot hur det brukar se ut med ledigt och så på över sommaren? Man brukar väl ha någon vecka i juli annars, men vi har ju inget stort uppehåll i Superettan överhuvudtaget, utan det brukar vara en vecka och nu fick vi den väldigt tidigt, men vädret har varit bra så vi får vara nöjda ändå. Om man tittar till din egen del, har du hittat på något speciellt under ledigheten? Nej, jag har varit uppe i Stockholm någon dag och sen har jag bara varit hemma. Det blir inte så mycket, idag är jag nere här i Sverige och jobbar lite grann. Blicka framåt, det är Hammarby-matchen som väntar härnäst på torsdag nästa vecka. Några speciella funderingar inför den? Jag har inte börjat fundera så mycket på det. Vi tränar söndag och då ska vi börja ladda för den matchen. Men det blir en rolig match med mycket folk. Jag bara hoppas att det blir mycket publik och fint väder. Då kommer det bli en bra match förhoppningsvis. Det är 2 spelande lag så det blir säkert underhållande. Och fram till dess, du tror inte att spelarna hittar på någon bus och tappar för mycket träning under den här veckan? Jag tror inte, de tappar inte så mycket. De har fått program av fystränare som de ska sköta, men i mesta del ska det vara vila, utan de har fått 1 eller 2 pass de ska köra. Mer blir det inte. Och för egen del, några roliga utflyktsplaner till helgen? Nej, ingenting, bara vara hemma. Ta ett lugnt. Ladda batterierna som det heter. Det låter väldigt bra. Ha en fortsatt bra i solen och ta vara på de här timmarna fram till söndag, så ses vi nästa vecka igen. Tack du.